här är typ, det är nog andra gången jag beställer på nätet. Och denna gången så är det från Naked. Det ska bli så kul att få öppna den här. Alltså jag öppnar direkt. Topp. Ja. Den här kommer bli grym på scen, tror jag. Tyckte på den här färgen såg så himla fin ut på nätet. Och de är faktiskt väldigt snygga. Till rosésmycke, vita byxor kanske. Kanske guldboots. Och sen med det här vita trycket på. Bra märke! Bra jobbat! Även den påsen. Vi har även den här. Gillar du när mycket starka färger och när det syns. Men den här kan vara riktigt snygg som en bra bas. Jag har nästan inga baskläder alls. För jag tycker inte om att köpa bas. Det känns så tråkigt och onödigt på något vis. Men man behöver ju alltid det. Så den här kommer bli grym. Till det mesta. Bra där. Bra Naked. Toppen. Nej, som du är med. Skjorta som går över axlarna. Så kan man stoppa in den. Och så den här, enkel, plain, fast med något coolt till, kanske under det här, skulle den vara jättesnygg tror jag. Bara med kanske hängslebyxor till. Och ett par cowboy boots, varför inte? Ser ni det? Orange, rött. Och de här skorna. Shit, vad fina. Den här kan man ha till allt. Ska du på fest? Ta dina röda. Ska du fika? Ta dina röda. Ska du till gymmet? Ta dina röda. De här var riktigt fina. Sista lådan. Kvar. Men kolla på dem här! Kolla. Hallå, vad bra. Så himla bra. Jag tror att alla er kommer bli grymma. Naked, ni är bäst.